dess Förenta stater, Vatikanstaten, Venezuela och Vitryssland. Alla frågor är värda en lösning. Med början i katastrofens naturområde till kampen mot terrorism. Problemen och konflikterna att lösa är otaliga och utmanas idag, imorgon och speciellt under kommande 3 dagar. Viljan är att uppmärksamma globala förändringar såsom klimatförändringar vill vi i Amerikas Förenta stater visa genom vårt engagemang och ledande roll inom utvecklandet av energisparande teknologi och aktiva roll i utvecklandet av ett nytt globalt samhälle med barnet som grund. Alla ska vara med, alla ska ta ansvar. Vi beklagar därför upp den negativa inställning som flera stater redan i sina inledningstal har påvisat och oroar oss därför för att kommande 3 dagars förhandlingar kommer att komma i skymundan på grund av detta. Vi tänker blunda för detta och istället rikta ljus och energi på varför vi är här. Vi ska finna lösningar. Diplomati. Tack. Tack så mycket. Vatikanstaten. Ärade delegater och FNs generalförsamling. Högt ärade presidium. Dominus vobiscum. Vilken välsignelse är att se så många vackra människor samlas under Gud för att ha förhandlingen. Som vi brukar säga i Vatikanen. Floreat Dominus, låt detta hus blomstra. I dessa turbulenta tider vill kyrkan ha en trygg stomme för hela världen. Men innan världen kan enas måste vi tillsammans bekämpa de problem vi har i samhället. Terrorism, HIV-AIDS-problematiken och homosexuella rättigheter är några av de problem som vi samlas för att lösa. Detta är kärnfrågor för den heliga skolan under dessa förhandlingar. Vi ser självklart fram emot ett katolskt samarbete, men det är också vår förhoppning att oavsett religiös övertygelse ska vi kunna fatta beslut som passar alla stater. Ordet är sagt. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Så mycket Vatikanstaten. Venezuela. Tack. Högt ärade generalsekreterare, ordförande, ärade delegater och FNs generalförsamling, mina damer och herrar. Som den högt ärade delegaten från Amerikas Förenta stater som inte riktigt påpekade så är vi alla här för att förhandla. Men det finns ett land som vi inte tror har kommit av den anledningen. Och det råkar ju vara just Amerikas Förenta stater. Jag vill nu klargöra en sak. Venezuela är inte det amerikanska folkets fiende. Venezuela är det amerikanska folkets vän. Venezuela känner medlidande med alla de i USA som blivit förda bakom ljuset av regeringen Bush. George Bush ljög för sitt folk och påstod att Irak hade massförstörelsevapen. Han sände sedan tusentals soldater att dö i ett meningslöst krig som har kostat 655 000 irakier livet. Ett krig som inleddes utan sanktioner av FNs säkerhetsråd och ett krig som saknade stöd av folket. Ett krig som en majoritet av hans eget folk är emot. Ett krig som inleddes rättfärdigt och lögner. Låt därför alla länder som har en fri och jämlik värld stå upp mot USA under de kommande dagarnas förhandlingar. Säg nej till folkmordet i Irak. Säg nej till att USA anses sig stå över andra länder och undertrycker dem. Säg nej till en president som ljuger för sitt eget folk. Säg ja till en mer rättvis och jämlik värld där alla länders röster räknas. Jag lämnar över ordet till generalsekreteraren. Tack så mycket, Venezuela. Säga ja till en mer jämlik värld där alla röster räknas. Tack, genom det här ordet. Tack så mycket. Finns det någon som önskar lämna en kommentar på något av det som sagts? Israel, varsågod.
nigerianska republiken Nigeria försvann och öppet tal och hoppas på god samarbetsvilja tillsammans med alla världens nationer. Tack så mycket. Finns det ytterligare kommentarer? Ryska federationen.